Idag talar vi om kameralag. Min kära vänner, vad är en kamera? Det är en idiotisk plåtkonstruktion. Inget annat. Däremot i kameran finns en bild. Och den bilden, den är intressant. Och då kommer ju första frågeställningen, varför heter det överhuvudtaget kameralag? Varför är överhuvudtaget detta med kamera intressant? Och inte bilden och bildens hantering och hur man bygger skyddssystemen för att bilden ska användas. Den vridningen är jag övertygad kommer att komma. Säg sanningen om kameror, kameraövervakning. För få kameror löser inte brott. Men kom inte och säg till mig att kameror klarar inte upp fler brott. Det är en lögn. Om varje brott begicks framför en kamera som dokumenterade brottet och folk fick del av bilderna, skulle fler människor gripas. Det fattar en idiot. Men ändå envisas jag. Det är någon forskare som kommer fram till att men så är det inte. Brå är populära på att komma och säga att kameror inte biter. Och snart är jag benägen att hålla med Leif GW som i vissa sammanhang har sagt att Brå det är någon form av andlig likvaka. Men alltså jag kan inte låta bli att fråga mig vad är polisens uppgift? Är det inte att utreda brotten? Jag hade en medlem här från Karlstad som ringde och sa det att jag har polisanmält en smitning till polisen. När jag ringer upp till polisen efter polisanmälan är gjord och frågar till polisen så här, vilken adress ska jag skicka filmklippet? Det är en bra upplösning på den. Varpå polisen svarar så här, skicka inte in det, jag har lagt ner det. Och när det gäller utredning för vår bransch så är det ju så att poliserna tittar inte på filmen. Eller rättare sagt, de gör det bara ett enda tillfälle. När det är grövre brott som ska utredas. Då kommer man ju ut till bensinstationen och begär ut filmerna. Och då förväntas vi ställa upp, bränna ner dem, lägga ner arbetstid för att hjälpa rättsstaten att utreda grövre brottslighet. Och då är bildkvaliteten helt okej plötsligt. För det var det ju inte, det var en smitning. Då såg man ju inte människorna. Det var för dålig upplösning. Men när det är grövre brott, då funkar upplösningen tydligen. Då är det anslutet med. Men vi vet ju också att det finns områden utav våra städer här uppe också som är väldigt brottsbenägna och där jag tror att trygghetskameror skulle kunna skapa en betydligt bättre känsla och leda till massa positiva saker. Vi har rätt till en privat sfär, men den måste alltid vägas då mot samhällets behov. Och har man riktigt goda skäl, ja, då har man möjlighet. Så den kan inskränkas, men det kräver bra skäl. Så jag tycker vi måste lägga den basen först. Det är viktigt att ha det med sig innan man börjar ropa på mer kameror. Jag tror det var augusti 2011 som var det upplopp i London. Och där hade kameran avgörande betydelse för att kunna identifiera misstänkta och gripa misstänkta helt enkelt. Som lagstiftare så tycker jag givetvis att det varit väldigt intressant att höra Datainspektionens tillämpning av den nya kameraövervakningslagen. Jag tycker också att grundaren till Axis, hette det så, Martin Gren tror jag, hans internationella exposé över säkerhetskamerornas brottsbekämpande effekter runt om i världen var väldigt intressant. Jag tycker det var nog en av de bästa jag varit med på. Framförallt för att det blev en problematisering av problemet. Och också för att, låt oss kalla det, motståndarna fick komma till tals. Ett kliv framåt.